gemenskap viger vi Sven Bernhard Fast och Martin Medeus till biskopar. Låt oss åkalla Gud och be. Gud, vi tackar dig som i din stora kärlek till oss människor sände din son Jesus Kristus som frälsare, våra själars herde och överste präst. För vår salighets skull blev han lydig intill döden på korset. Därför har du upphöjt honom över allt annat. Han samlar i världen ett folk som tjänar dig för att ditt namn ska hållas heligt och din vilja ske. Du utser bland oss tjänare åt ditt evangelium för att människor ska komma till tro, kyrkan förnyas och skapelsen återupprättas. Av dig tar vi emot dem som nu vigs till biskopar.
apostolisk vis. Genom bön och handpåläggning i Guds namn har Martin Modéus och Sven Berg